I vår bransch finns det väldigt många ord som beskriver det vi gör. Till exempel learning management, lärarledda kurser, pulsmätning, certifikat, kompetenshantering, VCAG, medarbetarsamtal, externa användare, e-learning, agil HR, kompetensanalys, kursmålgruppsanpassning, dynamiska användare, online-kurser, funktionella blended learning, integration, formella kompetensmätning. Ja, ni fattar. Men vad kallas det då när man gör alltihop? Jo, våra kunder, de kallar det grade.